Bort! Ett. Två. Kör! Två Crownwind och tre Brons som öppnar bäst. Sedan ett Reef Snapper. Från tillägg nummer 7 Gubbe Noak, 8 Kiki Lage. Sedan har vi 6 Silver Lore och 9 Global White Chapel. Därefter 5 Flashfire, 10 Sanardi Griff. Två Crownwind har 3 Bronson utvändigt. Tredje häst nummer 1 Reef Snapper. Utvändigt är 7 Gubbe Noak, 5:e häst 8 Kiki Lage. Galopp för nummer 9 Global White Chapel. Två Crownwind med 3 Bronson utvändigt. Upp till 500 meter efter en 17,8. Sedan 7 Gubbe Noak, 1 Reef Snapper, 8 Kiki Lage. Som 6:e sedan 6 Silver Lore. Sedan är det 5 Flashfire. Nummer 3 Bronson är ny ledare. Före nummer 2 Crownwind och 7 Gubbe Noak. Sedan 1 Reef Snapper som har 8 Kiki Lage på utsidan. Därefter 6 Silver Lore och nummer 5 Flashfire. Ledare gör 3 Bronson strax uppe vid passering 1000 meter. Har då öppnats efter en 16,3. Leder före 2 Crownwind utvändigt där. Nummer 7 Gubbe Noak. Sedan är det 8 Kiki Lage, 5 Flashfire. Sedan... Diskvalificerad nummer 1 Reef Snapper, Caroline Andersson. Längre ner är nummer 10 Sanardi Griff. Där finns invändigt nummer 13 Alpha Peak. Där har vi också nummer 11 Chablis Deco och nummer 15 Toddler. Mitt på sista bortre långsidan så leder nummer 3 Bronson. Före 7 Gubbe Noak och nummer 2 Crownwind. Som 4:e nummer 8 Kiki Lager, som 5:e nummer 5 Flashfire. Sedan är det nummer 13 Alpha Peak invändigt där också. 3 Bronson drar undan någon längd. Före 7 Gubbe Noak och 8 Kiki Lager. Det är fortfarande 3 Bronson som leder. Kommer först in på upploppet. Före 7 Gubbe Noak och 8 Kiki Lage. Alltjämt nummer 3 Bronson före 7 Gubbe Noak, 8 Kiki Lage, 5 Flashfire. På väg mot segern nummer 3 Bronson.